Ämnet innehåller denna vecka fortbildning för avdelningsföreståndare, information om RIDS IF, hjälp till frusna patienter och prisutdelning lönesparandet. Vi ska börja med att prata om fortbildning. Och det är två avdelningsföreståndare, Margareta och Maggie. Det är Birgit, utbildningssekreterare. Det är Inger, biträdande sjukvårdsföreståndare. Och Ingrid för SOSTF. Hösten 79 startade en fortbildning för avdelningsföreståndare. Fortbildningen pågår ännu och vi ska berätta om hur den kom till och vad den innehåller och vad den förväntas att ge. Hur kommer en sån här fortbildning till, Inger? Ja, det började väl egentligen med att man kartlade avdelningsföreståndarnas arbetssituation. Och det är en 4-5 år sedan. Och där kom det fram bland annat att arbetstiderna borde förbättras, att introduktionen borde förbättras, att avdelningsförståndarna inte hade någon tid för egen fortbildning och utveckling. Och vi har väl hela tiden strävat efter att försöka förbättra på de här punkterna. Och när det då gäller fortbildningen så har vi fått möjligheten nu. Vi har dels ändrat schemana, det gjorde vi i samband med den nya arbetsmiljölagen. Och fått tidsmässig möjlighet att genomföra en fortbildning. Hur vill man då som avdelningsföreståndare förbättra sin arbetssituation, Margareta? Ja, som ingen nämnde här så visar den här kartläggningen att det var många brister. Och framförallt så var det krav från alla möjliga olika håll som det var svårt att leva upp till. Och i samband med den här schemaläggningen så fick man då en dagarbetstid för avdelningsföreståndare. Och på det sättet så kunde man få en bättre kontinuitet både för personalen och för patienterna. Ja, vad innehåller då den här fortbildningen för olika ämnen? Ja, det gick till så här att när man skulle starta det så gjorde man en stor behovsinventering ute bland avdelningsföreståndarna. Det var på två kliniker. Och det var klinikföreståndarna som initierade till den. Då kom det fram ganska många ämnen. Sen finns det en arbetsgrupp som arbetar med de här frågorna, utveckling och fortbildning av avdelningsföreståndare. Och i den gruppen prioriterades sedan de här ämnena. Och man startade då 1979 och man började med två stora ämnen där på hösten. Och det var handledning, alltså det gäller frågor inför, kan man säga, tillsammans med skolan, vårdyrkesskolan och elevutbildningar och så vidare. Och sen tog man också upp om vårdprocessen. Vårdprocessen, kanske du kan förklara lite vad det är? Ja, process är ju någonting som pågår, men kan man säga någon utveckling. Och det är en teoretisk bakgrund till omvårdnad och utveckling i omvårdnaden. Det är vad jag kan säga om det kort. Sedan fortsatte man då på våren 1980 och ämnen som man tog upp där var bland annat om kommunikation, samtalsmetodik, intervjumetodik och så vidare. Och sen har vi gjort nya behovsinventering, så varje termin som vi har startat nu inför våren så har vi tagit upp också om chefsrollen vill man höra om. Man har tagit upp om delegeringsfrågor. Vi har tagit upp om lagar och avtal. Och ekonomi och resursutnyttjande som är aktuellt nu. Sen har det påbörjats en annan ny grupp som kommer att följa ungefär samma mönster hittills. Men det får vi se i fortsättningen. Mm. Om man tittar på de här ämnena då så kan man ju konstatera att kommunikation kommer in i nästan varje ämne. Hur upplever man det här med kommunikation? Det handlar ju väldigt mycket om kommunikation. Vi ska alltså kunna kommunicera med patienter, med deras anhöriga, med personalen, med överordnade, med andra avdelningar på sjukhuset, kollegor. Ja, från början till slut på dagen så handlar det om kommunikation. Och det är ett ämne som vi har ganska lite i vår grundutbildning. Och som också har med människans mognad och utveckling att göra. Hur lärde ni er kommunikation, Maggie? Kan du ge några exempel? Ja, vi hade en hel del gruppövningar och vi samtalade med varandra och hade föredragshållare. Vi fick lära oss mycket av just kommunikation där. Fick ni lyssna på er själva något?
Ja, vi hade inspelningar också. Intervjumetodik, hur man intervjuar, hur man lär sig lyssna. Och mycket av det här går ju igenom sedan i vårt praktiska arbete. När vi har våra avdelningsmöten, framför allt, som ju är ett sätt att kommunicera och att lyssna. Så det tycker jag att det har givit oss mycket. Ökad självkänsla och säkerhet som den här fortbildningen i stort ska resultera i. Hur kan den övriga avdelningspersonalen ha nytta av det? Ja, vi kan ju återgå till den här kartläggningen om avdelningsförståndarens situation. Och det visade sig orimligt för en människa att klara av alla de här sakerna som man tror att hon ska klara av. Och med ökad utbildning och utveckling av den här arbetsledarrollen så tror jag också att man kan delegera frågor till övriga personalgruppen på ett självklarare sätt. Och i och med det så får de också en utveckling av sitt arbete. Och det är ju inte säkert att man i alla situationer känner sig säker på vad man gör, men man måste ju pröva sig fram. Ja, just det här att man delegerar då vissa ansvarsuppgifter till personalen, det kanske är trenden idag, men den här fortbildningen förstärker inte den chefsrollen lite grann, Ingrid? Jag tycker inte det, därför att om man ser på hela den demokratiseringsprocess som har pågått och som fortfarande pågår, så har det också gett en väldigt oklar arbetsledarroll. Och jag tror att man med denna fortbildningen kan kanske klargöra lite just den biten i arbetsledarens roll, och att man får en bättre situation både för arbetsledaren och för övrig personal. Mm. Hur länge kommer den här fortbildningen nu att pågå, och är det meningen att alla avdelningsföreståndare ska få den? Ja, hur länge den kommer att pågå är svårt att säga, för det är ju en utveckling som sker här. Men målet är ju att vi ska nå alla avdelningsföreståndare, och det är ju bara ungefär hälften som nu är inne i fortbildningen. Och målet är att vi ska nå alla. Vi ska försöka att starta nya grupper, eller grupp nästa år bland annat. Motionslokalen. Mm. Det här är Lars Adolfsson. Han är nyanställd inom RIDS IF som fritidsledare. Jo, det finns det, men inte fulltaligt än. Ja, det finns. Ja, det är 4 stycken nu. Men det blir en till sen. Mm. Finns det också 4 stycken av? Ja, du kan komma hela dagarna. Från 8 på morgonen till 9 på kvällen. Ja, då kan du komma sen då i eftermiddag. Ja. Mm. Hej då. Och Lars, vad kommer du att jobba med här nere? Ja, jag ska fungera som styrelsens förlängda arm, kan man väl säga. Sköta om lite papper och sånt och anmäla till korpen och ja, hjälpa sektionsledarna och lite sånt där. Kommer du att sitta här hela dagarna? Nej, jag kommer att vara nere i motionslokalen egentligen, som är bredvid här. Det kommer väl mest vara. Och sen har jag telefontid mellan 11 och 1. Så då kan alla ringa om det är något de vill bli medlemmar eller köpa tröjor eller något där, eller något de vill fråga om överhuvudtaget. Vilka tider kommer då finnas här? Jag kommer att vara här från måndag till torsdag 8 på morgon till 6 på kvällen, och på fredagarna här till 8 till 12. Och telefontid har jag alltså mellan 11 och 1 måndag till torsdag. Direktionen har beslutat ge RIS IF en liten del av det personalsociala anslaget som blev över. Vad ska föreningen använda de pengarna till? I första hand så kommer det av direktionen beviljade anslaget att användas för att täcka de utgifter idrottsföreningen har när det gäller lokalhyror till våra olika sektioners verksamhet. Dessutom så startar vi i höst en ny sektion, en styrketräningssektion både för damer och herrar. Det har förekommit en del stölder i motionshallen tidigare under året utav hantlar och skivstänger. Och när vi nu startar den här sektionen så måste vi återanskaffa den utrustningen. Och det är klart att det innebär en del kostnader för idrottsföreningen, och jag förmodar då att resten av de pengar som vi har fått kommer att gå till just återanskaffning av sån här utrustning. Ledare för den här sektionen, styrketräning, det är Jan-Erik Röst på ekonomiavdelningen.
Det ligger kanske tiden att påminna om hur man ska hjälpa till om en patient fryser. Stoppa filten i påslakanet. Det ger bättre värmeeffekt än om filten ligger löst ovanpå. Vi kan dessutom tala om att direktionen har skickat en skriftlig begäran till förvaltningsutskottet på landstinget om att köpa in mera filtar snarast. Det säger inte jag. Det får du tala om själv. Och så till Sparbankens lokaler. Hela 6 storvinster, 2 på 10 000 kronor och 4 på 5 000 kronor gick i årets dragning i lönesparandet till regionsjukhuset. Så här såg det ut vid prisutdelningen. Varje de påsväxeln skriv på den. Pengar får du till Kristina. Ett hjärtligt grattis. Vad trevligt det var att just du skulle vinna. Och du, sa det heter? Kerstin Möllin. Är det Kerstin? Hej Kerstin. Det här är dina pengar. Det är någon dubbelvaluta här för knäböjer. Nej, det är det inte. Det kanske är väldigt massa pengar i. Men här har du dem. Ja. Och ett hjärtligt grattis. Jag är jätteglad att få överlämna mig till dig. Där får du blommorna, Kristina. Vad trevligt. Lobel, ja. Vad trevligt, Kristina. Samma sak ligger där. Där ligger en påsväxel. Den är din. Och tack snälla för att vi fick pengarna, fick låna av dig. Då får du låna dem av oss istället. Och blommorna får du där. Ett jättegrattis, ja. Margit Gustafsson. Vad bra, Margit. Bilaktet är slut. Vi återkommer som vanligt om 14 dagar. Pengarna är dina, Margit.